Föräldrar polisanmäls för medveten vanvård av apatiska flyktingbarn. Tyskland har fått sin första kvinnliga förbundskansler. God eftermiddag och välkomna till Rapports 16-sändning. Vi börjar med de senaste uppgifterna om den svensk-eritreanske journalisten Dawit Isaaks öde. Eritreas informationsminister sa till Rapport bara för en liten stund sedan att Dawit ska tillbaka till fängelset. Han tillbakavisar den svenska ambassadören Bengt Sparres uppgifter att Isaak ska friges. I don't know where he got his information, why he's making such kinds of statements, but we would like to call upon him to stop confusing people and picking stories and unfounded information from the street. Do you know if Mr. Dawit Isaak is going to go back to prison today or is he still in hospital? I don't know. But he's going to go back for sure from hospital to where he comes from? Yeah, he's being released for medical reasons, that's what I'm saying. Is there any explanation that there is a discrepancy between what you are saying and the Swedish ambassador is saying? Why do you think there is a difference there? I don't know. I don't know his motives and I don't know why he's saying that. But I would recommend him not to make such unfounded statements. And pick information from here and there. And I would recommend him to take the official statement from the official government. Lars Ronnås från UD:s Afrikaenhet säger till Rapport att han är förvånad över uppgifterna från Eritrea och att de inte överensstämmer med den information de har. Han väljer att inte kommentera ärendet mer specifikt just nu. Migrationsverket polisanmäler nu flera föräldrar till apatiska flyktingbarn. Föräldrarna misstänks ha medvetet och vanvårdat sina barn för att familjerna ska få stanna i Sverige. Vi ser att det är barn som har farit illa då. Då är det vår skyldighet som myndighet att polisanmäla och det är det vi har gjort. Migrationsverkets enhet i Stockholm har under hösten lämnat 13 fall till polisen där man misstänker att föräldrarna avsiktligt vanvårdat sina barn för att öka chanserna att få stanna i Sverige. Ett par av fallen handlar om barn som förts till sjukhus med symptom på förgiftning. Rikskriminalpolisen tittar nu på Migrationsverkets uppgifter. Och finns det misstankar om brott kommer den lokala polisen sedan att utreda fallen. Kan det verkligen förekomma att föräldrar kan vara så cyniska, om man ska säga det, att man utnyttjar sina barn på det viset för att få stanna? Alltså, ja, det är inte min uppgift att värdera det, utan det är ju andra som ska för det första utreda huruvida det är sant eller inte, om det är på det sättet. Och sen hur människor agerar i utsatta situationer, det kan ju ta sig väldigt många olika uttryck. Migrationsverket kan inte säga säkert att motivet till att barnen misshandlas varit att öka chansen att få stanna. Barnläkaren Göran Bodegård har själv behandlat ett 30-tal apatiska barn och han är mycket skeptisk till att föräldrar medvetet vanvårdat sina barn. Barnmisshandel har funnits i alla tider i olika kulturer och jag tror att det är väldigt viktigt att konstatera att kanske kan det vara så att även asylsökande föräldrar kan misshandla sina barn. Man ska inte blanda ihop de här två sakerna dock alls. Jag är rädd för att det som kan hända nu är att det ökar en negativ misstänkliggörande attityd mot de här människorna. Sonen i den familj som har anhållits för ett misstänkt hedersrelaterat mord på en 20-årig man i Högsby, Småland har erkänt mordet. Pojken är 17 år. Trots erkännandet så begärdes idag alla fyra familjemedlemmarna häktade för mord. Förutom 17-åringen är det hans 16-åriga syster samt mamman och pappan i familjen. Tyskland har fått sin första kvinnliga regeringschef. Angela Merkel utnämndes formellt nu i eftermiddags sedan hon valts av förbundsdagen. Idag på förmiddagen samlades den tyska förbundsdagen i Berlin för att välja Angela Merkel som förbundskansler, tysk regeringschef. Valet av kansler är hemligt. Det sker genom att varje ledamot lägger en valsedel i ett slutet kuvert i en valurna. Och man vet alltså inte hur enskilda ledamöter i förbundsdagen röstar.
Mit Ja haben gestimmt 397. Omröstningsresultatet betyder att hon inte fick rösterna från alla ledamöterna i de båda koalitionspartierna, Kristdemokraterna och Socialdemokraterna. Men hon fick en klar majoritet i förbundsdagen och många ville gratulera henne idag. Och sen var det iväg till Tysklands president. Im Namen der Bundesrepublik Deutschland ernenne ich aufgrund des Artikels 63 Absatz 2 des Grundgesetzes für die Bundesrepublik Deutschland Frau Dr. Angela Merkel zur Bundeskanzlerin. Herzlichen Glückwunsch. Ich wünsche Ihnen viel Glück, viel Kraft und Gottes Segen. Dankeschön. Med oss i sändning nu Bo Inge Andersson, utrikespolitisk kommentator på Rapport. Bo Inge, flera ledamöter från regeringspartierna valde alltså att inte rösta eller rösta mot Angela Merkel. Hur tolkar du det? Det är ju ganska många, det är alltså 11% av de som skulle kunna rösta för henne som inte har gjort det. Det är fortfarande en stabil majoritet, men det tyder ju på att det finns ett missnöje. Och frågan är hur det kommer att utveckla sig. Vi kommer att få fler delstatsval framöver och det är en tuff politik med besparingar. Frågan är hur många som kommer att vackla bland annat med Socialdemokraterna därför att vi har ett populistiskt missnöjesparti, ett vänsterparti som tar röster. Det kan alltså bli svårt för både för Merkels kristdemokrater och för Socialdemokraterna att få igenom den här politiken just eftersom den är tuff. Och opinionsmätningar visar att tyskarna egentligen inte stöder den. Mm. Nu är hon den första kvinnliga regeringschefen i Tyskland. Vad får det för betydelse för den tyska politiken? Merkel har inte själv profilerat sig som kvinna. Den ledande tyska feministen Alice Schwarzer i Tyskland säger att det har en symbolfunktion. Och det är väl det har. För tysk politik är oerhört mer mansdominerad än den svenska. Tyska samhället är det också. Så det kan få en ett symbolvärde. Men hon driver inga speciella kvinnofrågor. Tack så mycket, Boine. Ska vi ägna några ord åt den svenska kronan istället? Kronan kommer nämligen att stärkas igen nästa år när styrräntan börjar höjas. Det tror ekonomerna på SCB som skyller kronfallet på Riksbankens extremt låga ränta. Försvagningen beror inte på att den svenska ekonomin är misskött. Därför finns det ingen anledning att bekymra sig för kronan, menar SCBs chefekonom Claes Eklund. Och vad faller sig då naturligare än att gå till Stockholmsbörsen som hittills har backat med 0,1%. Kronan har försvagats mot dollarn men stärkts något mot euron. Marknadsräntorna har rört sig marginellt. Journalisten, författaren och tv-mannen Gustav Olivecrona har avlidit efter en tids sjukdom. Han anställdes 1952 på Sveriges Radio. Olivecrona blev med tiden en av TV:s mest kunniga intervjuare och kommentatorer. Tillsammans med Åke Ortmark och Lars Orup var han en av de tre O:na i TV:s utfrågarprogram. Gustav Olivecrona blev 81 år. Ja, där är vi framme vid vädret. Vi har Bertil med oss och jag vet att det kommer att kännetecknas prognosen av milt, grått och disigt väder. Var det så, Bertil? Ja, det tycker jag är en bra sammanfattning. Tyvärr kanske man ska säga. Och dessutom för norra Sveriges del så är det riktigt blåsigt och där är det även ganska ostadigt. Och det är ett nederbördsområde som är på väg österut. Det är snö till en början, men i de västra fjällen är regn. Och vi har alltså ganska blåsigt med kulingvindar på Bottenviken och hårda vindar i fjällen. Temperaturen i samband med snöfallet ligger på någon minusgrad, men sen när man kommer längre väster och sydväst ut så är det faktiskt plusgrader. Det kallaste vädret under kvällen och natten får vi nu ha i södra Norrland. Det är delvis uppsprucket och här blir det temperatur på kanske minus 5 grader. Men sen har vi det här disiga vädret längst ner i söder och mulet. Och kan lokalt även förekomma lite duggregn. Och här är temperaturen omkring 0 grader. Fortfarande så är det lite bättre väder här i sydost. Och det kan vi räkna med att det även får ha imorgon. I övrigt så är det sydvästvind och det är mulet, disigt. Lokalt lite lätt duggregn i det här området också. Kan i södra Norrlandskusten kanske vara lite lättare molnighet när solen tittar fram. Men i övrigt så är det mulet här också. Och lite lätt nedbör i form av regn, regnskurar eller snöblandat regn. Och temperatur i landet omkring 0 grader. Men på västkusten där blir det 5, 6, kanske 7 plusgrader. Okej, du försökte i alla fall lyfta fram lite positiva ljussignaler där, såg jag. Ja, jag försöker. Men det hjälper inte. Nej. Tack Bertil. Det var Rapports 16-sändning. Rapportnyheter igen närmast klockan 17:24. Och sen kommer det som vanligt Aktuellt klockan 18:02. Nu säger vi god eftermiddag.